The relationship between Arstoshka and Kalisha is tense. It is a leaking fuel tank just waiting for the match to strike. The match is now lighted. A traitor has stolen the Mashkafan and is heading for the Kalishian border in a small jeep. Stop him before he can turn the Mashkafan over to the Kalishian secret service. If they get their hands on it, they will surely prevail. The traitor have destroyed the communication center in the area of the border crossing, so we cannot call the border guards and have him stopped. However, we have a patrol in pursuit. Collaborators to our cause in Kalishia will signal when the traitor passed by the position. They will, however, not stop the traitor for fear of being discovered. Their position is marked on the map. They are all close to bridges that the traitor need to cross. Comrade Pilot, we are counting on you and you alone. When State Lottery selected you for pilot training, the system showed it that it worked. Comrade Pilot, you have done excellent service up until now. Do not let us down this time. For the sake of your family, glory to Arstoshka. Dags för lite högteknologi. Tycker jag. Ska du köra som Grom, eller? Inte bara det. Lite annat som inte är en S-14-raket. Lite fusk. Det är inte alls lite fusk. Glory to Arstoshka. Det är bara kollisioner som säger att det är fusk. Ah, det fanns bara ett problem med det. Jag fick inte. Asså? Nej, jag får inte. Det går inte att ladda om på den här basen. Eller byta vapen på den här basen. Så du verkade ha tänkt på den saken trots allt. Ja, fast det hade jag inte. Jag har tänkt på saken, men jag har medvetet inte gjort någonting. För jag tänkte att det är bara kul att se vad... hur du löser det hela, tänkte jag. Jag erkänner att jag hade tänkt att ladda med Groms och R60-robotar, men tydligen så blev det ingenting av det. Du får landa på Sanaki och testa. Jag landa? Switchbreak Country har besökts. Så. Du skulle antagligen kunna klara det här uppdraget med Akan. Det tror jag fan, men Grom som hade varit... En Grom hade du aldrig sett komma, vilket hade varit väldigt roligt. Du behövde ju inte ens Akan, visade sig, men... Nej, i betatestningen så tyckte Arstoshkas åar inte om folkförrädare mot saken. Det var Kalishia till och med. Jag hade ju lämnat Arstoshka bakom mig. Arstoshka är där Arstoshka befinner sig. Hela Kalishia är typ en skurkstat i alla fall. Så. Första gången jag testade att köra bil och kom upp på en sån bro, då hade jag sån fart så jag hoppade över. Och landade bilen i bron så att den satt fast, vet, så att halva bilen var i själva bron. Som sagt var, det här är inte direkt GTA Georgien. Då hade jag som sagt var civil trafik på. Då kunde man se bilar, du vet, såna här personbilar som kom som typ två det blev som tandem personbilar, för de satt ihop. Den ena bilen var till hälften inne i den andra.
Så, då var vi nästan iväg då, förutom en liten detalj, så. Så, då var allt klart. Frihet, här kommer jag. Det tror du bara. Nu lämnar vi de aristotiska förtryckarna bakom oss. Jag kan se friheten framför mig. Frihetsbron. Jag är på frihetsbron. Just det där. Glory to... Var jag nu är någonstans. Glory to Arstorska är det. Polisia. Polisia har ett annat valspråk som jag inte kommer ihåg just nu. Jag vet i alla fall att Oberstan har valspråket Oberstan overall. Du vet om att jag tog med mig kärnvapen, va? Kan bli lite diplomatiska förvecklingar om man använder det. Aristoska hear you. Aristoska doesn't care. Finns det för en liten rolig detalj här som jag ska se om jag kan använda. Och så vad har vi Senaki på den här listan? Där, 16. Så, då ligger vi i linje på den punkten. Jag har ingen freestyle som jag har i Viggen, annars hade det varit väldigt roligt att ladda upp Stalins mest populära propagandasånger i MiG 21 faktiskt. Det hade faktiskt varit infernaliskt roligt att göra på det viset. Eller Papers, Please ledmotivet. Det hade ju funkat för det här uppdraget, men för rent generellt så hade det varit väldigt roligt att ladda in dem. Och sen toppa med A Man Like Putin. Så gränsen är alltså floden, så att jag förstått det hela rätt. Ja. Du får ett litet meddelande från Kolesias. Men om du passerar floden. Ja, okej. Okay. Den norra floden alltså. Ja, jag förstod det av sammanhanget och FD-markeringen alltså. Ah, bajs.
Vad händer nu då? Jag hörde svordomen. Ja, det var bara det taktiska läget som inte var fördelaktigt. Nej, det kan jag nog skriva under på. En minut, vem? Kolishina, ge mig en hel minut. Vad snällt av dem. Men om du lämnar området kanske nu till nästa gång. Hello. You missed me. Det gjorde jag visst, men jag hittade dig nog lite fortare än vad du hade väntat dig. Och jag hade nog inte missat det om det inte var för en liten detalj, nämligen att jag hade glömt att aktivera automatkanonen. Dessutom måste jag uppfylla ett löfte. Hello. Ah, nice. Det där är en bekräftad kill. Glory to our Storska. Vad fan är Kolesias luftförsvar någonstans? Det finns inget. Vad tror du alla försöker fly till när det står för. Dum da dum. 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 Kommer ett långt då? Inte tillräckligt långt. Jag hittade det nästan direkt. Men jag hade tur också. Jo, men det visar ju bara att det går att lägga till. Man kan ju lägga till en massa grejer. Det finns faktiskt en massa fordon som kör runt här och var på kartan. Fast ditt misstag, alltså första vändan så visste jag inte om det var du. Då chansade jag bara eftersom det precis hade tänts rök. Andra vändan var det för uppenbart. Du gjorde manövrar som inget civilt fordon skulle gjort. Och jag underskattade lite hur långt du hade kommit. Så jag var liksom... Det där fordonet, kan det verkligen vara han? Det ligger lite väl långt från det han för första gången. Sen så höll det på att backa och köra hit, etten hit och etten dit. Så var liksom bara, men det är liksom det. Finns inte så mycket. Nej, jag hade lite hamnat lite fel där. Ah, ja. Men glory till Stotska. Precis. Så jag har hört att Aristorska ska köpa splitter via Viggenplan, så det kan vara så att de inte behöver få tillbaka min 21. Ja, men du måste landa på Batumi, annars kan det hända saker med din familj. Ja, okej. Okay. Batumi är alltså... Jag hade tänkt att det är Senaki, men okej. Okay. Vi kör Batumi. Ska
ska vi bara hitta på Tommy i listan. Och det var enkelt, för det är nummer 3. Kan vi bränna lite av statens bränsle på att ge folket där nedan en liten flygshow. Med ljudbangar och allo. Jag ser i alla fall inget spår av fler flygplan från Polisia, så... Nej, jag vet inte fan vad de tar vägen. De insåg att de var underlägsna de överlägsna Aristorskas flygvapen och stack hem. Дружинник, 102-й, возврат. Anropar vi våra vänner i Batumi. Bara se när de tänker svara också. Дружинник, 102-й, возврат. Юра Батуми är registrerad på min dashboard som neutral. Aha. Det förklarar ju saken. Inte för att det spelar någon roll i och för sig. Naki anges inte som neutral, vilket är antagligen därför de svarar på att... Kolesias jakt var äntligen upp... mål. Det går inte så snabbt för MiG-15 uppenbarligen. Nej, det gör ju inte det. Vad... vad ägnar de sig åt då? De är programmerade att åka in i typ mitt. Jag letar efter någon att skjuta ner. Jaha, du landar inifrån land. Ovanligt.
tänkte jag kunde göra det på det viset den här gången faktiskt. Ja, det är klart, för missar du landningsbanan så åker inte flygplanet in i något hus någonstans. Nej, men precis. Vilket får anses viktigt. Nej, men en sak som är lite intressant med Mig 21 är att den ska landas i relativt hög hastighet faktiskt. Ja, det är väl ganska typiskt för alla de där. Undrar hur Mig 21 hade fungerat med kanader förresten. Det hade gjort planet bättre. De hade väl en sån, alltså det finns en kärra baserad på Mig-21 som ryssarna, jag för mig, hade luftintag under och kanadvingar. Inte det kinesernas J7-serie eller någonting sånt. Nej. De byggdes i ett eller två exemplar. Okej. Det här kommer inte gå bra, men vi gör vårt bästa. Oj. Vår torska. Går för snabbt där. För snabbt finns det inte i Mig-21. Du, lyckan och tankbilen. Vad sa du? Varför står de mitt på banan för? Men det där var ju ingen landning. Nej, det var det inte, därför att det står någonting på banan. Sluta pjoska, gå och landa nu. Det står fortfarande saker på banan. Men okej, vi drar väl och landar nu. Om han nu så insisterar. Vi faller med stil. Seriöst, varför var du tvungen att placera dem mitt på den förbannade banan för? Nu förstår jag varför du inte ville att det skulle landa Senaki. Nej, jag insåg att jag kunde... Det var fordonen som stod här, så... Det här blir jätteslarvigt, men vi får se om vi... Nej, men se där! Glory to Kolesia! Jag överlevde! Det enda de behöver fixa på planet är landningsstället. Där fick du ditt kolesiska svin! Titta på Tumi, frågar ju till och med artigt... artigt nog och jag ville starta! Jag överlevde fortfarande! Det går inte så bra för Kolesia idag! Verkligen inte! Jag lever! Jag ligger ner, men jag lever! Nu står jag upp. Där fick Kolesia... Nej! Inte en jävla bil till!
pilot hovrar sig fram bort från hotet. Jag ser att det här står. Jag har redan testat, man kan inte köra över piloten med fordon. Seger!